Vår verksamhet, om vi börjar där, Länsstyrelsen Värmland är ju, står ju i dialog med bland annat de här kommunerna kring just hur man ska förstärka hållbarhetsarbetet. Så att vi är med som länsstyrelse. Men sen så fick jag också chansen att vara med. Och jag känner, jag har en lång, hela min yrkeskarriär har jobbat med hållbarhetsfrågor. Och att få sitta ner tillsammans med företag och med kommunerna här i Munkfors och Forshaga, det är en chans som jag inte vill missa. Vi har ju beslut på att vi ska bli klimatneutrala och då tog vi fram hur mycket behöver vi minska varje år för att komma dit. Och egentligen kan man säga att resultatet visar på att det är inget som någon kan göra själv, utan det behövs samverkan för att vi ska kunna nå dit. Det är ganska öppensinnat som jag går in i det här. Det är ju som sagt att få höra mer om hur tankarna går. Det finns ju väldigt mycket olika utmaningar för olika företag och det är väl egentligen att fånga upp hur det ser ut och hur vi kan hitta en roll i att vara möjliggörare till att hjälpa till. Alltså, vår utmaning handlar mycket i att gå bakom problemet och hjälpa människor att återfå kopplingen till naturen. För att vi tror att det är ett första steg för att folk ska vilja förändra sina beteenden. Jag tycker det är väldigt viktigt, för ensam är det väldigt svårt att göra, men tillsammans kan vi göra väldigt mycket. Och vi behöver att jobba med de här frågorna hands on i vår vardag i större utsträckning än vad vi kanske gör idag. Sen har vi väldigt mycket goda exempel att lära av varandra, vilket jag också tycker är oerhört viktigt. Vi tycker att det är jätteintressant av flera delar. Dels för vårt företag, i och med att vi jobbar med hållbarhetsfrågor, så ser vi också att det är en trovärdighetsfråga att vi jobbar med de interna hållbarhetsfrågorna hos oss. Sen jobbar ju vi med att stötta företag och organisationer i hur de ska utveckla sitt hållbarhetsarbete. Så vi tycker också att det är jättespännande att se hur Forshaga och Munkfors har valt att jobba tillsammans med företag. Så det är två delar för min del, så det är jättespännande att vara med. Det känns jättestimulerande och kul att ha det första mötet här, och det inspirerar oss självklart att gå vidare och det är ihop med andra. Men det är, alltså, miljön är väl för mig en av de viktigaste aspekterna som är en viktig sak man kan jobba med. Jag tänker att det blir ett sätt för oss att möta andra som jobbar också med klimatfrågor och som står i samma utmaningar. Att få möta andra, skapa kontakter, få hjälp att tänka och driva klimatfrågor. Ja, vi tycker att det här är en viktig fråga. Både för kommunen, men även globalt. Och att vi vill dra vårt strå till stacken och visa att vi bryr oss. Om alla har en varsin idé så blir det många tillsammans. Det är väl det som blir styrkan med att man träffas här. Tankarna med den här dagen, det är ju att hitta sätt hur vi kan samverka för att nå längre i klimatarbetet. Att man var och en kan göra mycket små saker, men om vi hittar saker där vi faktiskt kan göra saker tillsammans, så kan vi nå riktigt långt. Vi säljer ett fossilt drivmedel idag som är den absolut största majoriteten av drivmedel som säljs idag. Och utmaningen är ju att hitta en omställning som inte är fossil. Och idag så är det svårt att veta vilken väg som går. Kommer det bara vara eldrift? Kommer det vara biogas? Eller vad kommer det vara? Vi tror väl att det kommer vara en blandning, och därför så siktar vi på att ge ett brett sortiment helt enkelt. Klimatutmaningarna för kommunen är ju mycket hur vi planerar långsiktigt, tänker jag. Till exempel när vi bestämmer var vi ska bygga, vilka områden som ska bevaras, grönområden. Att vi ser till att det finns bra möjligheter att åka kollektivt istället för att ta bilen. Och ja, så mycket planeringsarbete så vi underlättar för att göra hållbara val. Vi jobbar med hållbarhet i många aspekter. Det är dels för miljön i stort, med att minska vårt avtryck på vår gemensamma miljö, men också för att minska avtrycket på den miljön som vi verkar på. Det är väldigt viktigt för oss att kunna samverka med och samexistera med den känsliga natur som vi befinner oss i. Vi vill ju visa upp naturen från sin bästa sida.
Och med det innebär det också att inte vi ska påverka den negativt. Vi är duktiga på att tala om för andra vad som behöver göras. Men vad vi behöver bli bättre på, tror jag, det är att själva ta ansvar inne på Länsstyrelsen. Hur vi klimatsäkrar vår verksamhet. Hur ser det ut med energiåtgången? Ett konkret exempel som jag kan nämna är att jag körs omkring av en chaufför i en landshövdingenbil. Det är dags att byta den nu. Vad ska vi köpa för bil? Det är ju en sån fråga som vi pratar mycket om när vi pratar hållbarhet. Vad är det för fordonsflotta vi har? Och vi har nu en diskussion kring, ska det vara en elbil, ska det vara en hybridbil? Hur kan vi jämka säkerhetsaspekter med miljö- och klimataspekter? Så att det är en sån fråga. Så att i vårt interna arbete, att vi tar vårt ansvar. Ja, vi är ett tjänsteföretag, så att för oss handlar det ju att titta på våra utsläpp såklart. Och det handlar ju väldigt mycket om våra transporter, och det har vi gjort ganska mycket, men det finns ju alltid mer att göra. Men det är väl det som är den stora utmaningen för oss, det är just att resa och försöka hitta sätt att möta kund utan att vi kanske reser så mycket. Och det har ju blivit en annan acceptans nu tack vare covid-19 och den utvecklingen som har kommit tack vare det, där man förut har kanske förväntat sig att konsulten ska vara på plats, så tycker man nu att det är helt okej att vi faktiskt kör digitala möten. Vi har ju ganska många byggnader och fastigheter som vi måste se över, framförallt hur de används, vilken energi vi använder, uppvärmning och så vidare. Det är en utmaning. Andra utmaningar som jag kan se är hur vi bedriver vår verksamhet, alltså hur transporterar vi oss. Vi har en ganska stor församling till ytan, det är mycket bilåkande fram och tillbaka. Det handlar också om vad vi använder för material i vår verksamhet av olika slag. Vi har enorma klimatutmaningar. Vi har, som jag sa, många fastigheter och det är så mycket energi. Energi är jätteviktigt. Vi har investerat stort i det för att få ner kostnader och kilowattimmar. Det är den största utmaningen vi har. Utöver det har vi givetvis med avfall som från kök och så vidare. Det är min största utmaning, som både är viktig för miljön och ekonomin. Våra klimatutmaningar handlar mycket om hållbart resande. Det handlar om att vi behöver att se över vad vi, det dagliga jobbet med att ta hand om det som vi förbrukar i större utsträckning. Men också se på de klimatförbättrande åtgärder vi kan göra genom energieffektivisering och så vidare. Så det finns väldigt mycket olika utmaningar vi står inför. Vår utmaning, det är råvaran. Vi har ju stål som råvara och den är ju en väldigt miljöpåverkan. Så där försöker vi hitta, ja, det är svårt att ta bort stålet för oss. Men det kanske finns andra vägar att titta på också då. Vi är precis i startgroparna för att ta fram en lokalförsörjningsplan, och det handlar ju om att hur vi försörjer våra lokaler och vilka lokaler vi behöver för vår verksamhet. Och där har vi tagit fram några mål, några klimatmål. Och det ena handlar om att vi ska försöka i vår lokalförsörjning i alla fall bli fossilfria 2030. Och vi har också sagt att vi ska försöka att endast ta förnybar energi år 2025. Vi ser också över överhuvudtaget hur vi övrigt med våra fordon, vad det är för slags bränsle vi jobbar med, hur kan vi få ner bränsle, hur reser vi, hur kan vi se till att undvika ett resande som bidrar till koldioxidutsläpp och så att vi verkligen kommer ner. Så att ett antal områden som vi jobbar internt. Om kedja så finns det ett mål att vara fossilfria i egen drift till 2030 och i hela värdekedjan till 2045. Och då är det ju som sagt första steget att fokusera på de här 80% där den största miljöpåverkan sker idag. Sen så gör vi ju såklart mer också i egen drift. Vi byter ut reningsverk, vi jobbar med smart energiförbrukning, vattenförbrukning som vi har mycket av i våran bransch såklart. Så det är där fokus ligger på. Hållbarhet är ju ett väldigt brett begrepp. För vår del så handlar det delvis om innovation. Hur kan vi hitta nyare och bättre material till exempel till vår produktutveckling som är hållbara på riktigt. Men hållbarhet för oss är inte bara miljön, utan det är också
vikt och volym till exempel för att minimera transporter, för att underlätta logistiken och så vidare. Så att dels titta på material och innovationer för hållbarhet, men också sättet vi jobbar på då. Men också som sagt hur vi kan inspirera andra människor till att leva mer hållbara liv. Så det finns flera aspekter av det. Vi jobbar i den utsträckning som vi har förutsättning för idag utifrån det, den förutsättning som vi har. Så att ja, jag tycker ändå att vi är på väg i rätt riktning, men vi har utmaning framför oss, det har vi verkligen. I och med att vi har stål som råvara så genererar det alltså 85-90% av våra utsläpp på fossilsidan handlar om det stålet. Sen har vi jobbat mycket aktivt med att få ner vår energiförbrukning och titta mycket internt det vi kan göra då. Men det är ju egentligen stålet som är stora för oss. Så att i dagsläget känns det svårt för oss att bli fossilfria, men man kan kanske hitta alternativ. Att man kan jobba med andra projekt som kanske bidrar till sänkta utsläpp någon annanstans då. Alltså det är en sak att prata om hållbarhet, det är en sak att prata om Agenda 2030. Man kan klä det här i väldigt fina ord, men det är först när det blir verkstad och när företag träffas, när kommunen sitter ner tillsammans med företagen och tittar på vad kan vi göra tillsammans. Så min förväntan är att jag ska komma härifrån med konkreta exempel och lite idéer om vad vi själva kan göra. Man kan få lite nya idéer och tankar och att vi tillsammans hittar på en bra strategi för hur kommunen ska jobba med de här frågorna på ett bra sätt. Sen hoppas jag att det här ska leda vidare till som vi tänker, att vi fortsätter och stärker varann och hittar nätverk med gemensamma färdplaner där vi kan hitta mer samverkansvinster och kunna komma längre i vårt klimat- och hållbarhetsarbete. Mina förväntningar är dels att inspireras av andras arbete. Förhoppningsvis kan även jag inspirera andra i sitt arbete. Men också lära mig mer om de här utmaningarna som vi står inför och vad vi kan göra. För mig så handlar det om att det här blir lite startskottet för oss att börja arbeta på allvar med klimatfrågor. Det blir också att skapa kontakter och möta andra som också vill jobba med de frågorna. Tanken är väl att detta ska bli en startpunkt med... Ja, att sätta riktning framöver. Det är nog många som har tankar och idéer men som kanske har svårt att konkretisera det i faktisk handling och behöver kanske hjälp i stor utsträckning också. Så det är väl som jag tror kommer vara kärnan i detta, att många får en startpunkt helt enkelt och sätta riktningen framöver. Dels att få en insikt i hur andra företag tittar på sin egen verksamhet och hur de ser dels vart de är nu och hur de vill jobba framöver och kanske vilka åtaganden de ser att de vill göra. Men sen också titta på hur kommunen ser att de kan stötta företagen. Tycker jag också är jättespännande. Men det initiativet, för det är ju verkligen som vi pratar om här, handlar ju om samverkan och att hjälpas åt och dra i de områden där man själv kan påverka. Att vi inspirerar varandra, att vi har trevligt i det uppdraget och det vi gör tillsammans. För många gånger så är det också som man säger att det är det som då också sår ett frö till att vi dels kan helt bra väger framåt tillsammans men också delar varandra bra exempel på hur man kan jobba.